att man nuddar varandra lite grann eller någon spontan kram kanske. Jag gäller otrolig precision. Mer det? Alltså att det redan är 11 december. Idag ska det, alltså nu ska jag få julstämning. Helgens uppdrag. Och det känns som att, alltså jag tror inte jag har haft julstämning på flera år. Man kanske aldrig får det. Ja, min positiva jag är redan försvunnet om man säger så. Nej men ja, det känns som att jag nyss satt här och bara, åh, jag mår så bra i mitt nya liv med träningen och OSV. Ja, det känns ju fortfarande bra, men det har inte varit en så himla bra vecka faktiskt. Det har det inte, om jag ska vara helt ärlig. Det har varit, jag har haft så mycket ångest och det, ja, det har varit jobbigt. Alltså, ja, det enda positiva på den här veckan, mina nya naglar, som jag gjorde i måndags. Jag ser verkligen nyvaken ut. Alltså, det är sjukt bra. Och jag verkligen, alltså jag verkligen älskar den här naglarna. Jag vet inte hur ska jag kunna hitta någon jag älskar mer liksom. Ja, men du, vad känner vi här då? Oh my god. För nu är det alltså både, ska man satsa på en jul eller en nyår? Typ så här, är det här jättesvårt eller är det... Är det fult då? Nej. Du tror det skulle vara fint? Ja, absolut. För det känns ju som att jag skulle nog inte ledsna, men ändå så här lite glimmigt, glammigt och passa både jul och nyår. Ja, absolut. Dock så skulle jag vilja göra en, eftersom att din smile går ju på sidorna också. Och istället för att det ska bli, annars kommer den att synas. Min vad? Din naturliga vita smile. Tänk om vi hade vetat det här nu när det här kom i mars. Tänk då snackade man om bara, det kommer inte. Tänk om det här är kvar i sommar. Ja, ja, exakt. När jag såg att någon skrev på Twitter bara, kan inte Sverige gå ut och säga bara, vi ska inte vaccinera, bara för the show. Alltså, alla andra länder skulle vara, exakt. Det vore väl kul att säga det. Fy fan vad roligt. Ja. Vad kul. Det kanske blir snyggare med den, eller? Alltså den är ju lite... Är det något med rosé? Den här? Den här. Jaha, den är det. Men ska jag köra den andra då? Men den är ju också rosé. Är den där också det? Ja. Tror du? Den är lite rosé. För du har ju även de här. Gud, nu ger ju det ännu mer av den här tiden. De här finns ju också. Den blir lite guldigare. Eller? Alltså gud, det beror fan på vart du står. Eller hur? För nu ser jag den där. Jo, verkligen. Jag kör den. Du kör, men det är ju den du återgår till. Ja. Ja. Helvete. Oh, men gud, det här blir så fint. Det kommer bli jättebra. Jag tänkte glansen på det. Ja, men precis. Då är vi hemma. Nej men alltså, jag älskar de här. Naturella men ändå lite jul och nyår med glitterfronten. Nej men alltså, Michelle är otrolig. Hon är så jävla bra. Och nu, jag vet inte om det är fortfarande, alltså nu kanske det redan är fullbokat. Men hon har ju tagit emot nya nagelkunder för att hon är fullbokad. För att hon är bäst i stan liksom. Men nu sa hon sist jag där, vad fint det är att vara helt rakt här. Den locket, ja. Men nu sa hon alltså sist jag var där att hon tar emot nya kunder. Äntligen. Jag kan länka till Michelles Instagram om ni vill ha hon, för det vill man. Men så idag är det äntligen fredag och jag har varit så taggad på helgen. För som sagt, i helgen ska vi få julstämning. Vi ska baka lussebulle. Fast nu börjar jag undra. Orkar man baka igen redan? Eller så kanske det blir nästa helg. Vi får se. Lussebullen där, den... Ja, vi får se. Men, alltså, ja, det jag ser mest fram emot är ju pynta julgranen. Alltså, att det kan vara så jävla kul. Det har varit det sen man var liten liksom. Men ja, det jag undrar är om Måns känner detsamma. För förra året, alltså jag kommer inte ihåg, alltså jag måste ju kolla på den videon. För jag kommer ihåg att jag inte betedde mig helt normalt. Alltså det var helt enkelt, det var ett normalt beteende. Och det här var ju också just när vi, eller okej, just bli ihop och ta i. Men ja, vi hade ändå ganska nyss blivit ihop liksom. Vad hade vi varit ihop ett halvår typ. Så jag vågade ju inte riktigt vara mig själv, om man säger så. Jag vågade inte riktigt släppa lös. Eller jo, det var typ det jag gjorde. Men sen så skulle jag helt in be om ursäkt. Bara, förlåt, men älsklingen. Och jag försökte så här. Ja, det som jag kommer ihåg det, att det jag gjorde var ju att jag var lite väl perfektionist när det kom till granen. Och
Jag har svårt att se att det inte kommer att bli något som återupprepas. För att, ja, kan, om jag, men om man ser så här, bara, det där ser inte bra ut när slingan hänger så. Alltså då känner jag, jag kan inte lämna det och bara, skitsamma. Alltså, det är nog kontrollbehovet, tror ni inte. Men alltså förhoppningsvis har väl Måns förträngt hur det var liksom. Oj, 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 oj. Alltså förra året, det var verkligen bästa dagen på hela december. När jag och Måns klädde granen, gjorde en kaffekå, julfikade. Så det var så himla bra dag. Så jag hoppas ju att vi liksom ska ha en bra dag igen. Nej, för mycket begärt. Åh, förlåt. Nej, jag är inte arg idag. Bara lite. Nej, men och det här tänker vi alltså göra imorgon. För Måns är ur mig idag igen. Åh, nej. Och alltså, jag har drömt så sjuka mardrömmar på senaste. Alltså, i natt drömde jag. Jag började tänka på det nu. För Måns for ju då 5:00 i morse. Och då liksom vaknade jag ur min mardröm. Och det var så bra story att jag tänkte, jag sa till Måns, alltså det är så konstigt. Jag vet inte, men jag var typ inte helt vaken. Men i alla fall då sa jag bara, alltså det här är en så bra story Måns. Jag måste bara skriva ner det här. Jag vill bli författare. Gud, jag sa verkligen det. Jag måste Alltså jag tror faktiskt det här, att jag har fått det från Spegelmannen. Alltså att jag lyssnat så mycket på den boken att jag typ, jag börjar drömma egna sjuka drömmar. I alla fall, Måns är i Umeå idag. Och han vet inte när han kommer hem. Så därför tänkte vi att vi klär granen imorgon istället. Men han trodde inte att han skulle bli jättesen. Men så säger han ju igen. Det jag tänkte göra nu då, innan han kom hem, slå in julklappar. Alltså, det här är nog första året någonsin jag är ute i god tid på klapparna. Jag har typ köpt klart till Måns. Fast det är det jag känner att jag blir typ aldrig, alltså, jag vill bara köpa mer och mer grejer till den här tiden. För det är också så här, vet, han är ju verkligen i behov av grejer. Stackars lilla studenten har ju inte köpt kläder sedan 2000-talet. Ungefär så. Så det är liksom garderoben behöver uppdatering. Och alltså nu när vi har varit på gymmet tillsammans. Alltså jag vill veta hur Karl har sett ut. Nej men alltså. Han går ju runt, ni vet, i somras. När, ja. Var det nu i somras när jag sa att dina shorts är för tajta? Jo, det känns som jättelänge sedan. För då känns det ändå som att jag fortfarande bara, gud, jag vet inte hur jag ska säga det här. Typ så rådfråga mina vänner bara, hur säger man till sin man att liksom det är lite tight på shortsen? Men nu är det så här, ni vet att man är så väldigt bekväm med varandra. Så nu liksom när jag såg på gymmet bara, men Måns, din shorts. Ja, det är som att han själv inte, alltså han ser det inte, men det är till och med så, för, alltså nyss när jag träffas, vi ska träffas på ICA. Det är alltid det här för tight problemet vi har. Så, ja, vi träffades upp på ICA och dagen innan hade jag lånat ut några täckbyxor till han. För jag tänkte bara, de här kan du säkert ha så här, för de var ganska stora. Men sen då när vi går in på ICA, då ser jag en man kommer in där med en så tight täckbyxa att han knappt kan gå. Jag kan inte gå framåt för det är så tajt över benen. Och sen ser jag att det där är min man, liksom. Och bara, Måns, men kan du röra det? Och han säger då att, nej, inte så bra. Men ändå så förstår han inte att, ja, då ser det förmodligen ännu värre ut, liksom. Ja, just det, och på gymmet är det också väldigt tajt på shortsen. Så jag har ju köpt då väldigt mycket gymkläder. Och det, alltså, det här var på Black Week. Jättebra kap jag gjorde. Men det känns som att, alltså nu, kanske måste köpa den mer ändå. Sen har jag även köpt en ny rock åt honom. För den är också för liten. Och sen sa jag nyss till honom, jag bara, och det här ska jag gå. Men gud! Nu har jag, Måns! Du får inte se på den här videon! Jag måste ju säga det åt honom, att du får inte kolla på nästa video. För då kommer jag säga vad du ska få. Helvete. Jag tänkte den här igen. Ett paket har kommit som jag tänkte jag ska gå och hämta ut nu. AirPods. Livets uppfinning. För att nyss då sa jag till han, jag bara, önskar du inte AirPods, kommer jag på. För han pratar ju alltid i mobilen. Och hur kan man då, alltså då går han ju runt med en sladd, stackaren. Nej, men jag tänkte, önskar du inte AirPods? Och han bara, jo, jag tänkte att jag kanske skulle önska mig det, men jag har inte gjort det. Jag tänkte, vad fan. Så då beställde jag det direkt liksom. Så de har kommit. Och det, alltså, jag älskar att ge bort AirPods. För att man vet själv hur mycket man älskar sina egna. Ja, men så det vore ju bra om jag hinner slå in det här innan han kommer hem. Och då har vi också någonting att lägga under granen imorgon. Så därför tänkte jag gå på stan nu och köpa papper. Vad heter det? Presentinslagningspapper. Och sen kanske jag kan hitta några mer julpynt. Vi har faktiskt fått det ganska mysigt i vardagsrummet nu. Alltså det känns fan bra. Det trodde jag inte. Jag var ju fan jättearg. Det är julpyntet där. Men jag tyckte verkligen det var så jävla fult. Kanske jag kan hitta något i granen. Men jag tänkte, alltså jag måste ju se, alltså vad var det som
gick fel förra året? Alltså varför var jag så jobbig? För det känns ju som att Måns var inte den enda som tyckte att jag var jobbig. Det känns som att alla var ganska överens i kommentarerna. Liksom att jag var en ren jävla mardröm. Vad har jag med? Julafton 2019. Nej. Julpyntar och blir inte så nöjd. Aj då. Jag var inte så nöjd förra året heller. Alltså det är ju faktiskt... Inte samma pris. Så otroligt kul att kunna kolla tillbaka. Bara, vad gjorde vi förra julen? Men vad fan kan den heta då? 2019. Men åh, oh, jag vill... Oh, I hate hearing my own voice. Alltså, jag kollar ju aldrig på mina videos. Alltså, när jag redigerar klart den, då vill jag aldrig någonsin se den igen. Och jag vill inte se medans någon annan ser, fattar ni? Alltså, låt mig aldrig någonsin höra min egen röst igen. Känner jag varje gång. Okej, första advent del 1. Första advent del 2, där kanske jag har den. Hej och välkomna till en ny video. Kampanjen är fan inte snygg. Man försöker i alla fall. Den här videon är... Alltså, så fult. Okej, här. Jag tror det gick ju typ bra i början. Va? Jag har gjort fel. När vi sa om jag plockade inte var det något. Här är lila älskling. Fan, vad var det som sa att du skulle köra? Det var du som sa att det var blå. Alltså, gud, alltså... Gud vad skönt att Måns inte har en svans längre. Alltså jag vet, jag försökte inte pika någon gång. Jag bara, nej gud ändå. Nej men alltså, jag känner att alla karar måste fan klippa sig nu. Det var en grej. Och jag vet, alltså jag var förut, jag var kär i alla killar som hade en svans. Säger man det? Men bam. Men nu så känner jag bara, fy fan liksom, äckligt med långt hår. Förlåt ni om någon tar illa upp, men ja. Vad ser ni vad, vad gick fel? Åh, nej, men vad fan frågar du mig, för jag ser ju inte ens. Ja, det är sån självsäkerhet. Vad kostar bilarna? Förbannat, varför kan jag inte säga det? Va? Jag vet inte ens varför jag skulle försöka lita på mig själv. Men att jag litar på dig, det är också konstigt. Det är också konstigt. Det är skulle jag ha. Rena gjort fel, liksom. Var? Den här är så bra. Den här låten gillar jag. Frälsande guden. Nej, alltså just det, det här är fan jätte... Alltså du vet... Jag känner att det är fan redan... Alltså det är bara jättejobbigt att sätta upp själva aset. Och sen ska det pyntas, liksom. Alltså förra året kanske vi då först satte upp granen. Och sen dagen efter pyntade vi. Vi kanske måste göra så i år igen. Fin! Sen får vi göra pyntningen. Ja. Det är planen. Så, sen. Jag tror inte jag ska skruva åt den mer på den här sidan. Och sen så ska vi ta en smink och plugg paus. Och sen kanske vi ska äta middag sen. Ja, eller är det? Det är inte ens kväll. Det var det att de här tiderna så är det så här jävla mörkt. Alltså det har jag känt den här veckan. Alltså man blir ju på riktigt deprimerad av detta. Och det känns som att jag vill öppna mina ögon för att se klart. Det känns som att man har inte sett klart på hur länge som helst. För att det alltid är mörkt och disigt jävla pissväder. Sen får jag inte ner. Ja. Så där, nu har vi varit hemma hos sushi. Det här är våra favoriter. Och den här var väldigt bra tror jag. Friterad, jävligt intressant. Ja, verkligen. Jag tror det var räka. Spicy tuna har vi tagit. Men så smal du var, lilla älsklingen. Mm. Ja, vi båda. Verkligen. Nej, jag skojar bara. Du får gå ut från dem. Så kastar på testet. Drömmen lever vi nu. Men ska vi bara se. Vad fin jag var i palettklänning. Ja. Men hade jag en palettklänning? Ja, bra. Nej, jag gick inte ens hemma. Nej! Nu dog min dator. Men snälla någon. Ska vi slarva fram nu? Precis. Jag tänkte att du som sa att du skulle börja där. Då måste vi ha omvänskling. Ja, men vi kan bara ta den under. Jag är rädd. Oj, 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 så fult älskling. Alltså det ligger för långt, långt ut. Kom och kolla så vi ser här vad vi menar. Men fattar, den hängde typ. Alltså inte den är. Den här gången är precis, men det fattar. Nej men snälla. Hela vägen där. Ja, det där hänger som fan. Måste jag backa. Nej, men det där hänger ju åt helvete fult. Allt är för rakt. Ja, men... Nu får du inte där. Men det måste jag göra en skillnad. Sända på mig på samma nivå. Hur? Ja, inte det jag gör ju nu. Ja, men om du går så fixar jag. Ja, där hör man att där håller han på att tappa det.
Jag tror det är bäst för mig att inte påminna han om denna händelse. Jag är nervös. Jag är nervös inför granen. Men som sagt, det tänkte vi göra imorgon. Nu ska jag då gå på stan och se om jag hittar någon jul, fint julpapper. Det är redan kolsvart ute. Yeah. Men vi drar. Undrar vart man ska gå då. Vi vill ha Lens, det vanliga. Enda butiken vi har. Hur ser det ut här? Måns skrev då nu. Han är inte med den tidigare bussen. Hemma runt 17:20-17:30. Då tar man på sig filmendering. Men jag tror faktiskt att det inte är så kallt. Nu är så stökigt här att jag vet vad jag letar. Börs, vantar, dessa förbannade vinterskor. Jag hatar. Jag har inte ens hunnit kolla på några andra. Alltså jag lovar, jag kommer ha dem här för alltid. Och de ser ju verkligen för jävligt. Men ska jag verkligen se ut så här på stan? Min närmare eftertanke. Jag tar bara på mig min vanliga dress liksom, som jag alltid har. Alltså jag kände det sist när jag kom till alltså Browlift-tjejen. Och jag gick in där och kollade mig själv i spegeln bara, nej. Gud, alltså hur kan jag gå runt så här? De här byxorna också. Det här är mer en vindbyxa som jag har när det inte är jättekallt. Och de ihop med de här skorna. Alltså jag ser ut som en riktig jävla bonde. Åh, för fan. Alltså jag tänkte bara förut när man var ung och aldrig ville ha täckisar. Alltså man tänkte det var så töntigt. Jag gick ju på gymnasiet, hade jag klackar dagligen. Och vi snackar alltså 10 cm klackar. Varje dag. Och jag älskade de skorna så otroligt mycket. Alltså jag gick också runt i dem när de var trasiga. Alltså det var hål i klacken. Och det lät, alltså det ekade när jag gick. Gud. Jag gjorde allt för att vara sexy på skolan. Och alltså jag klädde till och med upp mig om jag typ skulle upp i Ica Maxi. Kommer jag, tog jag på mig mina högklackade boots. Och nu ser jag alltid ut så här liksom. Jag tror fan jag handlar grejer till Lussebulla. Sen ser vi väl om jag gör det. Sen är frågan vad vi tänkte i middag. Nu var hon så hemma så där sent. Kanske vi köper någonting. Nu går jag. Nu då jag borde fan ta pant också. Den ser ut som Hagrid. Fin man är. Åh, alltså jag trodde jag skulle avlida på stan. Det var verkligen att ta i med täckbyxor och täckjacka. Alltså nu måste jag skynda mig innan Måns kommer hem. Utbudet på presentpapper var dock inte jättestort. Men jag tyckte det var ganska bra till slut. Årets tema är pepparkaka med röd glitter. Vad tror vi? Och nu var det ju liksom 30% rabatt på alla stjärnor och sånt. Så jag tänker att en vanlig liksom vit stjärna i det här fönstret kommer att göra allt. För när jag kollar ditåt, alltså åt det hållet är det faktiskt ganska bra. För där har vi ju nu fått upp en, ja det är inte snyggaste stjärnan. Men hellre den än den där gula. Så när man kollar hitåt är det liksom bara, åh julmys. Men vänder man sig hit, alltså det är så mörkt i detta hörn. Och den där stjärnan är ju fin men den ger inte så mycket ljus. Och jag tror att det kommer bli bättre med liksom en hängande. Men då ska jag fan börja slå in. Och frågan är då, jo det blir mjuka klappar. Jag kommer inte hitta en kartong till allt för som sagt, jag har satsat på kvantitet istället för kvalitet denna jul. Nej men okej, den här måste typ vara en kartong. Hans väska, alltså kan jag typ visa den? Det här är liksom hans nuvarande, alltså den är helt trasig. Så han satt ihop det med ett lås. Alltså det kändes ju verkligen som att han är i stort behov av en ny väska. Så det här var liksom bara vanlig, snygg, svart. Gud, perfekt kartong ju. Och sen är det ju det eviga shorts-problemet. En snygg shorts, eller vad? Ja, men vi svarar dem lite som coola. De här vet jag inte om de här är korta, så. Jag tyckte det är så jäkla svårt att liksom bara hålla så här, men just nu så såg de det. Det finns typ bara korta shorts. Nej, inte ingen jättekort eller jättelång. De här kan då kanske vara i samma paket, så får man liksom ett shortspaket. Det var en helt jävla vanlig svart t-shirt, jättetråkigt. Men han behövde det, och han önskar sig det liksom. Ja, den får fan hänga med i samma paket. Tråkigt att slå i julklappar själv, det här vill man ju liksom ha julmusik och någon julskum borde jag ha. Lussebulle, just det! Jag kom ju på! Jag hade köpt allt till Lussebulle utan vit choklad. Och de hette ju liksom Lussebulle med vit choklad. Den här är till Fanny.
Okej, ingen i min familj får se på den här videon. Den här ska Fanny få. Giorgio Armanis nya parfym. Just det, jag köpte de här också. För alltså, du vet de här som jag köpte fel sist. Och dagen efter gick jag och köpte några andra. Men sen, alltså när de funkar, men jag inser att själva lampan ser ut som en riktig kärringlampa. Och så ser ut som här. Det här tillhör verkligen en gammeldags adventsljusstake. Så nu var jag tvungen att köpa några nya lite trendigare. Den här är liksom bara vanlig. Just jag till par shorts. Men det här tänkte jag mer vara hemmamys-shorts. För det har han fan inte heller. Utan typ, ska vi ha hemmamys, då var han typ tvungen att ta på sig liksom en fin short. Alltså är det här allt jag ser? För det var en t-shirt som, ja just det, den tog ju jag. Jag hade ingenting att ha på mig när jag skulle på gymmet. Jag tänkte att, ja men jag testar den här. Och sen vart det att jag tog den. Till mig själv. Men den här var ju snygg. Mörkgrå. T-shirtpaket, shortspaket. Jag vet att jag har beställt. Ja. En till t-shirt som inte hunnit komma än. Just det, kappan, den har jag inte ens kollat på. Men det här blir ju också liksom väldigt svårt att se när det inte sitter på en människa. Men ja, den ser väl snygg ut. Vanlig liksom. Men är det inte lite tråkigt att ge bort tre par shorts? Det kändes som att det här var inte så genomtänkt. Det hade ju varit roligare att ge ett par shorts och ett något annat. Vad ska jag kanske göra retur? Blir det retur? Men det är också så svårt att veta. Alltså, ja just det, det var så jag tänkte. Att du får ju prova och sen får vi skicka tillbaka. Men jag kan ju inte bara ge julklapp och sen bara, du får bara välja en för det andra ska returneras. För det känns ju som helt, det vore helt sjukt om alla är bra. Ja, vi får tänka så att det kanske då blir retur på någon. Shortspaket. T-shirtpaket, väska. Och så den där rocken och AirPods. Alltså jag är fan nöjd med mina klappar. Det känns, i år känns det så jävla kul att köpa grejer till Måns. Jag kommer ihåg förra året var det ju, alltså, jag hatar verkligen första året man är ihop och ska köpa julklappar. Alltså det är en mardröm. Men jag tror faktiskt att det här kommer bli jättefint. Och kommer ihåg, då köpte jag köpte ju en vinterjacka till han. Och det vart ju faktiskt ganska, eller det var, liksom, för det var ju en jacka han hade kollat på när vi var i Stockholm tillsammans. Vi båda bara, oh, du är så snygg i den där liksom. Men då var den ganska dyr. Men sen tänkte jag ändå att jag ska köpa den. Jag hade ju koll på den där på Black Friday och allt. Sen när han fick jackan, då var den ju typ, här är den typ så snygg. Alltså fattar ni, det var inte den reaktionen jag ville ha. Jag tänkte att han skulle bli hur glad som helst. Bara, OMG älskling, har du köpt den där dyr, snygga jackan? Men istället säger han liksom bara, vad fan var den typ så snygg, jag vet inte fan. Och typ att han typ snäpar sin syrra och bara, vad var den här så snygg? Och så skulle jag som sitta där och bara, ja jag vet inte. Det kändes ju verkligen som det var fail liksom. Sen var det ju att han behöll den och så, men fattar ni, här förväntade jag mig en överlycklig reaktion och så var det bara, ja det var typ inte så snygg. Okay, yeah. Men jag vet inte vad jag själv ska önska mig, alltså i år. Det känns som jag önskar mig typ så här Dyson värmegrej. Alla Dysons hårprodukter, men det är så här, de kostar ju typ 5000. Jag önskar mig en ny tv, men det är också för dyrt. Alltså den där tvn köpte jag när jag flyttade hemifrån. Och det är helt så här, det är svarta fläckar överallt. Jag önskar mig en säng. Så det är såna där grejer liksom. Får bli sängkläder tror jag. Jag har faktiskt önskat mig alltså exakt likadana som jag redan har. Och jag önskar mig ett till set liksom. För när det enda fina vi har är tvätten. Det känns ingen kul liksom. Ja, men nej, som sagt, i år har det bara känts så jävla kul att köpa grejer imorgon. Så jag vill köpa mer. Just det, jag köpte ju väl även etikett. Jag köpte en jättefin matchande etikett. Det där var en sladd och typ. Nej! Va? Jag har tappat den. Jag tappade. Helvete. De matchade ju verkligen tema. Här. Wrapping paper star. Lamp. Glitter, julband, polit. Helvete, jag köpte dem inte. Tyckte det var billigt. Så 19 spänn är det på skillnad. Men helvete, ja men då får man köpa den en annan dag. Och så måste vi försöka komma ihåg. Och tala om Fanny. Alltså hon skriver nu att hon tror att hon har covid.
så hon skulle testa sig idag. Det är ändå sjukt att jag känner det, att jag liksom har varit så länge, men ändå så vet man typ, så bara det att jag har klarat mig. Nej, alltså med att jag har alla olika sjukdomar. Alltså det där ska jag fan, alltså jag får covid imorgon. Bara för att jag sa sådär, eller vad? Få tillbaka allt. Men hur svårt kan det vara? Det här tror jag faktiskt blir jättegulligt tema. Jag är nöjd. Det känns som att jag typ alltid haft samma tema. Det känns som att jag alltid har haft liksom vit guld. Klapparna. Samma som jag har i granen. Eller som jag tror att jag har i granen. Nej, just ja. Jag började fundera på om jag hade gjort New York-stil även i granhelvetet. Eller ska vi typ supa ikväll? Ta sig ett glas vin. Då går man kanske. Ja, den här saxen vi har. Inte med nagelsax. Jo, då kommer man. Hallå? Tjabba. Du får inte komma in till vardagsrummet för det här är presentinslagning. Åh, alltså jag är så nöjd med årets tema. Tema? Ja, visste du inte? Okej, nu. Pepparkaksgubbar. Visst var det fint? Och så är det med glittrigt snöre. Satan vad snyggt. Visst. Riktigt snyggt. Det här är till Fanny. Helvetet vad snyggt paket. Tyckte du? Ja. Jag är faktiskt ganska nöjd. Jag sett. Nej men älskling, nu raggar du. Fan, det här var inte lika snyggt. Jag skulle inte köpt det. Sen köpte jag... Vem fan, var du, är det du som har varit och inshoppat? Vem annars? Fan, jag vet inte. Jag tänkte om du var med någon, men var har du bara gått dit och let? Ja. Hörru, jag var utanför lägenheten. En sån här. Jag tror det blir bättre med en vit. Alltså vi får lite mer ljus då i det där fönstret. Fan, jag ska köpa två såna här. Vi måste typ tillbaka på Lens. När jag stänger dem. Nej. Va? Vi ska inte gå för att köpa en till sån där nu. Ja men och etiketter. Och mamma har önskat sig en pinsett. Och vad fan har vi mer köpt till mamma? Jag ska bara få en pinsett. Nu är redan ett snöre slut. Det är fan inte mycket i en sån där. Nej, snören suger. Snören suger. Nej, även det jävla pappret är inte slut snart. Jävla pappret är säkert också slut snart. Vi borde fan starta ett presentpappersföretag. Jaha. Och tjäna som fan. Satan har jag. Varva, du gör en rulle runt bara. Men alltså att det är bara en. Den drar bort det så har varit bara ett varv. Räck ett paket. Ja, okej, han som startade Apple, men de som kom på det här, presentpapper, fattar du vad de håvar in? Jo, faktiskt. Vad kan det kosta att tillverka ett varv papper? Sen tar du 29 spänn för det. Åh, vad nöjd jag har varit med årets tema. Fan, vad men alltså, jag har fan covid eller något. Vadå då? Ja, för att jag har så konstigt i huvudet. Tryckande känsla i huvudet. Googla det. Okej. Okay. Är det yrsel och tryckkänsla? Ja. Åh nej. Vad är det då? Fan, vi har nog inga glödlampor. Nu sitter jag här. Är det vars är det koncentrerat? Runt hela. Okej. Okay. Vad står det? Spänningshuvudvärk. Va? Ja, fan. Ja, jag har fått det på gymmet! Ja. Tror du? Ofta beror det på spänningar i muskler kring nacke, bakhuvud, skulder. Ja, vet du ont jag har där? Ja, kanske lite. Motion och rörelse kan bli jag ska ta varmkorv. Nej. Tyckte du inte? Det har ju inget, vi måste gå och köpa det. Vi har det, jag såg det i skafferiet. Du har inget bröd. Jo, jag har typ 6 stycken bröd. Men jag äter typ 8. Ja, men du får äta 4 idag och sen får du ta ett glass. Jo. Fredag! Det vart inte att vi köpte hem mat. Och nu kände vi att, nej vi måste äta nu. Och då vart det bullens korv. Men ska jag vara helt ärlig så är det fan en av mina favoritmaträtter. En gång fick jag 9 korvar i en bullens. Åh oh, satan, du skulle köpa en lott den då. Ja, det skulle jag. Hej, vill man inte på mig med de här korvarna? Vadå då? Du som sagt, så vi måste äta dem med lätt eller men så en jävla äcklig kombination så jag tror att jag dör. Bullens korv och omelett. Du behöver inte äta dem samtidigt. Du kan väl äta upp den ena och ta en klunk vatten och sen får du... Men, nej!
Varför är han så blank? Han är ju blankare än mig. Va? Men älskling, har inte minnsett att det är jobbigt att han får den frågan hela tiden. Hej, välkommen in. Tack snälla. Oj. Han använder dagkräm helt enkelt. Tror du? Nej men alltså, har ni inte sett det här programmet måste ni göra det. Kärleken flyttar in, mitt nya favoritprogram. Men sen, alltså, nu är det liksom, det är en halvtimme in i videon och vi har inte ens börjat med grandjävulen. Så alltså, jag tror, jag får nog dela upp det här i två. Fattar ni? Nästa video får helt enkelt bli vi klär granen. Åh, vad bra den lät. Nej men... Ja, så hoppas ändå det var lite kul att se vad jag har köpt i julklapp. Ja, jag vet inte var. Ja, jag hade mycket att säga idag tidigare. Därför tänkte jag säga hej då nu. Allt jag önskar mig i julklapp, alltså, förutom allt det där jättedyra, det är en like av er och en prenumerationsannons. En prenumerationsangivelse till mig. God jul! Puss!